behöver inte vara något fönster. Alltså, så. Okej. Okay. Hej, kan du hålla käft där borta? Jag försöker tänka. Det är väldigt, som sagt, lite hög ljuda grannar, men alltså, annars är det bra. Okej, så jag tänker mig att man ska gå upp en liten bit så att det blir en trappa upp. Men riktar de pistolen. Dörren. Ja, de har redan pistol. Det bor fler i det här samhället, Linn. Förlåt, jag har så svårt att släppa det där. Så det, ja, mamma blir bara inte slut, kapten. Jag har ingen aning. Jag tänker mig att att vi har en trappa upp till en liten altan. Och efter den altanen så finns det två dörrar in, som jag sa, en på varsin sida, bara för att de inte går diagonal av någon annan. Och sen efter det så tänker jag att man går in i ett litet område, och där uppe ska det finnas liksom en sån här övervåning över borden och så. Så man kan stå upp och kolla ner på alla som sitter och käkar. Ja, okay. Typ en liten, typ som en balkong fast inomhus typ. Ja, jo, så här. Exakt så. Och du får använda trädet hur du vill. Du får gärna bygga om huset hur du vill också, för att det är ju obviously ett trasigt hus. Vi ska ju ta och bygga om det. Så jag tänkte att du kan nog börja bygga på den här frontdelen om du vill. Och så tar jag typ river taket eller någonting så länge. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Ska bara ge lite träd. Du, Marcus. Har du tagit hand om grannen eller? Ja, jag försökte få honom att hålla käft, men han hade två pistoler istället för en, så jag vågar inte riktigt göra det. Har han två pistoler? Alltså. Men du, Marcus, jag har lite problem här. Ja. Vi saknar en större del av våra tak. Ja, och vi kommer sakna mer alldeles strax. Jag ska gå upp dit med en yxa och hugga bort allting. Så du säger alltså att jag verkligen får kolla upp på stjärnhimlen ikväll? Ja, exakt. Jag åker upp här nu. Men däremot, inom kort så kanske kraften till och med har hjälpt oss bygga ett liten bit av salonen, så att vi kanske får en ny, fint ställe här. Åh, jäkla kraften alltså. Ta fyra bröd alltså. Fan, du ser jäkla bra på det där. Okej, tack. Linn står och pratar med min businesspartner och stör honom med hans värdefulla arbete. Jag hugger bort våra tak. Han ropar på mitt namn. Vänta, kan vi pausa? Jag måste hämta ett skott så jag kan se mer dramatisk ut. Jag kommer snart, vänta. Okej, kör sving. Vänta på dig. Nej, jag tar och hugger vårt tag. Så det. Ska jag riva även lite av väggen här också då? Eller? För att... ja, absolut. Okay. Alltså byggnaden i sig är liksom... Tänk att du bygger en byggnad på platsen av en annan byggnad. Inte att den här byggnaden ska bli en annan byggnad. Okej. Okay. Det här var bara lite det vi var tvungna att ärva liksom, för att kunna få upp våran lilla kiosk så vi kunde finansiera att vara snäll mot dig. Jag får inte sån drak i det där. Ja, alltså. Inte om du går in det först alltså. Ja, tack. Det går okej, jag håller på att bara ta hand om grannarna lite grann. Ja. Han är så jävla högljudd och otrevlig liksom. Jag vet inte vad jag ska göra åt honom liksom. Jag försöker bara komma in och säga hej, hur mår du? Men det är liksom, han vägrar lyssna på mig. Hur ofta bör du ta hand om grannarna per dag? Oh, det är mer än vad jag orkar hålla koll på alltså. Ah. Han bara kommer där och snackar med en businesspartner och bara i sin fram. Hej, gratis trä! Nej. Jävla skit alltså! Okay. Våga ta fram två pistoler. Ja. Hej. Ja, det är lugnt, du vänjer dig. Alltså kolla här, va. Grannen är jätteirriterande, men alltså så länge du bara skaffar en pistol, liksom ett skott, så kommer det lösa sig. Jag har ju en pistol, men senast jag riktade den mot någon i den här stan så... Typ 4, nej, det är ingen bra idé att dra fram pistolen om det inte är mot Linn, för han är bara störande. Hej, borgmästaren, hur är läget? Tjena. Vem har dragit fram pistolen? Kolla här, va. Vi har ett stort problem, borgmästaren. För det första snor Linn alla män och Marcus Bär liksom, som vi har planerat på vårt bakgård. Och sen så drar han pistolen på mig hela tiden. Jag står bara tjena Linn, hur är läget liksom? Bara, mår du bra? Men det är liksom, man bara drar fram pistolen och börjar skrika jättemycket. Det är jätteförvirrande. I alla fall, jag har behövt åka iväg på min häst nu. Eller ja, det är ju kraftans häst. Det är min häst. Men vem håller koll? Alltså, vi hörs grabbar. Ni får det så bra, va? Hej då! Du tar hand om den hästen, okej? Okay? Nej, jag kan inte lova något. Jag vet inte, jag känner inte riktigt den här goldkiss nu. Alltså, jag ska bara... Så det är ett lustig mus.
Ja, väldigt lustig mus faktiskt. Vänta, var inte han en panda? Kanske. Mm. Osäker. Hamster var det va? Eller var det? Uh-huh. Var det en hamster? Det kanske var det. Men vänta, stämmer det där med pistoler och Lind och... Lind riktar pistoler mot oss hela tiden. Och nu har han börjat rikta dubbla pistoler mot oss. Bara för att vara mer intimidating. Har ni snackat med sheriffen om det eller? Nej, för sheriffen är hemma. Men va? Jag vet inte vad sheriffen gör. Jag och kolla. Eller ja, sheriffen kom fram. Ja, oh, vänta, drog han? Nej, jag tror han gick till Lind va? För jag tänkte det var så jäkla kul, för sheriffen kom ju faktiskt fram och sen tog fram sin vapen och bara, vänta, jag ska bara hämta ett skott så jag kan se mer intimidering. Och så sprang han. Jag vet inte, var han tog vägen? Fan, vad lugnt och skönt det var. Ja, för en gångs skull. Det blir typ... Ja, jag sa, det känns konstigt. Jag känner mig så här, fingrarna är lite ivriga liksom, vill rikta en pistol. Vad gjorde han spår nästan med Lind? Jag har ingen aning. Men inte ens här. Någonting. Här har vi plankis. Nej men tjena. Hey, du, tjena. Plankis, vad har du byggt för material på ditt hus? Jo men jag plankor, tror det är så här eller? Plankor va? Ja. Nej men jag tänkte bygga en träshop här för att sälja min generation vidare. Ja, du ska sälja ut hela din generation. Ja. Ja. Måste ju sprida ut familjemedlemmar. Ja, det är fan sant. Mormor, mor. Mormor, hej. Kolla, jag sa att det skulle komma till en referens någon gång. Du vet om det, va? Ja, hej, Chips. Vad gör ni? Välkommen. Jag satt och frågade så att det var Plankis här och byggt... sitt hus av, och det verkar vara plankor. Oh, släktingarna alltså. Inte mormor och morfar kanske, men kusin. Nu ska han sälja ut hela sin generation med den här kroppen. Ja, men trevligt att snacka, bra jobbat och så här, lycka till med kroppen. Men lyckas inte till för mycket, för att jag vill att min kropp ska gå bättre. Bara för det. Jag ska snå trä av dig, Plankis. Du skulle ju säga att du blir rånad just nu. Nej, inte trä, jag menar järn. På tal om din shop här, Stamsita. Ja, jag tänkte ha lite så här business opportunity. Ifall ni ska ha så här försäljning av kött och såna grejer. Då behöver ni en slaktare som distribuerar köttet. Ja! Och jag har, säg det inte till någon, men jag har låst in två gossar. Åh, oh, det är skitbra! Så jag kan bli bara en hemliga dealer liksom. Ja, så... Ifall någon frågar så har jag inte några... Okej, då ska jag inte titta. Inga alls. Tack så inte mycket. Nej, okej. Du är en slaktare utan kossor. Okej, tack så mycket. Ja, exakt. Jag är en koslaktare utan kor. Okej, ja. Men det är absolut det jag säger. Ja, det är... Oj, vi kan ha lite... Då får du en profit margin liksom. Ja, så kan vi ha lite så här fair and share. Och så kan jag häva the dealer om man säger så. Det är skitbra. Då har jag en butiksbeträde, jag har en butcher utan kor och en carpenter här bredvid också. Ja, där. Jävlar, det här tar fan an alltså. Jävlar, vi blir fan ett så här family run business. Fast, ja, vi är inte family på något sätt, men... Ja. Alltså om vi ska snacka om family run business så kan vi ju... kolla på han där borta. Hela sin generation har byggt upp den där byggnaden. Men jag vet inte, jag börjar blanda in då andra släkt nu också. Stenfamiljen då. Och nu, men... Ja. Men, ja. Det är så här, hej kusinen, liksom, kan du ställa dig i det hörnet av huset och alltid stå där för evigt? Yes. Ja, men då vet du det i alla fall. Jag ska bygga upp en väldigt hemlig farm bakom mitt hus som ingen vet om. När kommer första leveransen? Ja, så fort jag fått lite rullande djur om man säger så. Okej, skitbra. Ja, vi måste få upp butiken också, så sen kör vi alltså. Ja, sen är det go showtime. Ja, sen är det fan showtime. Okej, lycka till. Yes, eller jag ska inte göra någonting. Ha det bra, hej då. Nej, så här, gör ingenting. Hej då. Okej. Ja. Hej, sheriffen. Tjena.
Vi har jävligt stökiga grannar. Det är en snubbe bak som hela tiden bara snor våra rotfrukter och klättrar upp på våra tak. Och, och de snor i trä. Vad, vi hade snott i trä? Jo! Jag såg ju själv att Golk gick igenom mina kister sen kastade ut trädet. Lint, var du musen? Jag. Vad sa du? Var du musen? Jag vet inte varför jag stod och lyssnade på den här moderbyggen. Du menar hamstern? Jag är ganska, jag var borgmästaren så att det var en hamster. Ja, hamster. Var det hamster? Vilken hamster? Ja, vänta, fuck. Ja, nej, mina stämband var. Men kolla, jag kan inte. Kolla här, va. Det är en panda scenariot här, men... kolla här. Lind, det här ser ut som att det är era, ja. Ja, Lind går igenom våra bär. Här han tar upp alla bär som vi har odlat. Och han det var Hibs. Och så säger han, de låg ju på marken. Och... det var liksom, det var ju han som tog bären, det var han som tog loss dem från plantan, la dem på marken och sen tog upp dem. Så det jag gjorde var att jag gick till hans kista, jag ville kolla om det var organiserat. Och sen bara råkade jag ta och droppa lite trä ut, men då låg det på marken. Och enligt Lind så är det helt okej. Så jag har ju inte gjort något fel i det här scenariot. Får jag veta min historia nu? Jag är helt vrålande, jag vill verkligen sätta fingrarna på min revolver nu, men... den här busken, eller någon av de här buskarna, hade tappat sina bär. Kan inte kan jag bara tappa sina bär? Jo, men det är någon annan som har gått förbi här och tappat dem. Ja, Lind, det säger du nu, va? Det säger så du det, nu. Det låg två bär här som jag plockade upp. Och det är så Golki. Ja, det var någon annan historia när konstapeln inte var här. Ja, och sen gick jag hit. Och vet du vad Hibs gjorde? Jo, han sprang igenom och tog alla bär. Det såg du själv. Ja, han tog mycket väl upp några bär, men du tog av rösta själv och det såg jag med mina egna ögon. Kolla här. Lind, det var en helt annan historia innan Kanto kom hit och det vet du. Du har erkänt i brottet och nu så vägrar du erkänna. Men ska vi göra så här då? Lyssna på Golken, lyssna på Golken. Men jag betalade ju ett mynt till dig också. Ja, men det var ett mynt du snod. Du våra kistor, Lind. Jag låter dem diskutera det där. Har de inte typ något sheriffställe där de kan diskutera allt där typ? Istället för jag tror inte det finns ett sheriffställe än. Så de bara hänger på salonen som inte existerar. Det där de sköter polissnack i. Ja, exakt. Det verkar vara det. För att det här är ganska i mitten av staden. Så grannen pratar sig att någon pratar i mun. Grannen bara nekar till alla brott. Alltså. Fy fan för honom. Alltså. Ja, alltså. Vi kanske, när vi blir lite mer etablerade så får vi göra någonting åt den där jävla grannen. Men, ja, vi får låsa dörrarna fan på natten. Jag litar inte på att han inte kommer snå någon mer. Vad är det han har gjort? Vi har blivit fyra pers nu, eller? Vad sa du? Vi har blivit fyra pers nu. I det här huset? Ja, exakt. Vi har en carpenter här. Du är ju business partner och liksom affärssnubbe. Och sen har vi mig som är själva grundaren. Och sen har vi faktiskt Reese som är våran slaktare som inte har några djur. Sheriffen stod äpplen! Sheriffen pallade äpplen! Men sheriffen pallade äpplen? Men vänta, om sheriffen gjort något olagligt, vilken sheriff ska då sheriffa honom? Nej, men alltså kolla här, jag är säker på att konstapel Kanto bara tog äpplena som ett medel för att kunna analysera så att de inte också var stulna. Jag inspekterade men jag går tillbaka dem till dem. Nej, inte nog med det, du kan få lite här för att du är så vänlig. Ja, ta lite bär. Nej, alltså. Du kan få ett äpple också som du snodde egentligen. Försöker du muta polisen, Lind, för att komma undan? Ja, men det är ju muta med bär! Fy fan, Lind! Fy fan att du mutar polisen! Ja, exakt, smultron är så jävla gott. Wow, det här? Vi håller på att bygga om här. Det bara river i trasiga husen. Ja, exakt. Vi tänkte att vi har ju hört att det finns snubbar i grottan som skriker fortfarande och det här var deras hus. Men, jag menar, vad fan, det var ju trasigt, vi river det. Och de kommer säkert inte hålla sig vid liv tills vi hittar dem ändå. Alltså, let's be honest. Liksom. Vilken grotta? Eller, jag menar, vi kommer definitivt hitta de personerna och såna här grejer. Och vid det laget kommer vi vara jättesnälla mot dem. Ja, ha det så bra. God dag, borgmästaren. Hej då. Ja, det hoppas jag. Det är det som är planen. Ja. Gear up, folks. God dag. God dag.
God dag. Hej, herr borgmästare. Tjena. Hey, det händer ju någonting konstant. Jag är en panda. Ja. Hej. Det var en panda. Nej, han är mus. Chilla lite, grabbar. Chilla lite. Fan, nu börjar folk rikta pistoler mot sheriffen också. Alltså, det här är inte bra, grabbar. Det är inte bra, alltså. Vänta, okej, jag frågar. Hur länge har ni varit här? Hur länge vi har varit här? Ja. Alltså, du kom ju hit bara typ 2 timmar eller någonting efter vi hade vaknat upp. Så vi är ganska nya på det här också. Jag är ens chockad över hur... Okej, jag har faktiskt att Marcus sa att han skojar. Jag ville bara med se om du skulle kalla mig hamster. Han sa att du var en mus. Okej, varför sitter jag och lyssnar på det? Jag ska bygga det här. Han sa att du var en mus. Kära grannar, så ha en trevlig och förmytlig eftermiddag. Va? Sa han någonting bra till dig? Jag är helt i chock. Jag är mållös. Tydligen bara den här stan som lyckas rikta revolver mot varandra och säga fina saker samtidigt. Hej, jag är såhär. Hej, Lil! Hej, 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 va? Du är så är jävla du? Fin i håret idag, alltså. Jag är förvirrad! Vadå, säger du att du är ful i håret nu, alltså, va? Den värsta attacken är bara att vara snäll mot andra. På insidan ser det nästan ut som att den är diagonal. Ja. Det skulle jag inte säga. Mer ett glas fullt liksom. Ja, nu börjar jag höra grannen igen. Där fingrar jag. Ja, grannen är igång igen. Jävla skit alltså. Men jag antar att nu, när, grannen är alltid igång. Nu när jag är här så måste jag väl säkert någon gång också bygga upp något hus som jag kan bo i. Ja. Jag tänkte att den salonen ska vara lite av ett inn också, liksom ett hotell. Ja, men så det kan jag... finnas här backrooms. Men då kan jag ju bo till en början i din restaurang. Hallå? Det var inget. Vadå två pistoler? Ser du inte det är en stridsyxa? Ja, vad fan? Det är ju livsfarligt att ha någonting som ser ut som en pistol i handen medan du går här, för fan. Okej, okay, men jag kan hålla in någonting annat istället. Ja, en macheta. Nej, vill du få ett explosivt ägg på dig? Ja, vad bra. Lind. Kasta det så hårt att det låter som en pistolskott. Lind, kolla här. Kom hit. Snart kommer vi höra pistolskott. Ja. Jag hörde bara... Det är så gott att det exploderar i munnen. Lind, gapa stort. Var det allt? Det var allt jag hörde. Antar att jag ska bara ta bort de här glasbitarna. Antar att vi hämtar mer glas. Ja, exakt. De får vi bara ta bort. Nej. Jag tänkte också, vi försöker bara, vi drar i väggen hit såklart eftersom vi inte har mer plats än så. Ja. Men åt andra hållet så tycker jag vi drar den här byggnaden typ dubbelt så stor. Åt andra, så du ser hela sidan här bak så har jag en liten träfarm som går hit. Ja. Jag tänker mig att den här byggnaden går ut en ganska lång bit ut hit. Så att rummen som man hyr är på den här sidan och sen är själva pubben och baren och det i main-delen. Okej. Okay. Ja. Jag hade kanske till och med kunnat göra 2 byggnader och så är det en bro emellan. Oh, ja. Hohoho, jävlar. Skulle man kunna göra. Det här var cool. Ja. Up. Hej, Gorky. Du, bara för förut så var jag lite elak. Jag känner att jag vill återpära lite med det här. Oh. Fan, ingen skada skedd, alltså det är chill, va? Tack så mycket. Nej, jag tänkte att det skulle vara bra nu, va? Jävlar. Ja, fan, alltså du fick mig där, alltså vilket prank. Du kanske borde köra en duell med våran granne. Nej, jag tror bara det hade klassifierats som mord om han inte är med på det. Nej, inte om han är med på en duell. Då är det inom lagen. Ja, men jag tror inte han hade velat ha en duell. Säker? Vi kan inte fråga honom. Hej, Lind! Så går det så casual ut bara med en revolver. Jag letar efter riset. Aha, okej.
Jag vet inte vad Matte var i riset. Jag vet inte. Det är han har stulit vete på mig. Va? Ja. Okay, så... Ska vi slå ner han? Ja, har du mat? Ja. Varsågod. Okay. Nu slår vi ner riset. Japp. Jag tar spaden. Ja. Yeah. Jag har en revolver. Vi behöver inte köra till döden. Wait, jag kan köra dubbel revolver. Vänta. Kom nu. Ja, vi kör revolveren. Är riset här? Okej, vi måste varna alla invånare. Det är så enkelt alltså, för fan vad enkelt det är alltså, let's go. Men jag sköt, han var direkt. Du sköt mig precis. Sköt du mig? Backa. Fan. Du sköt mig precis. Nej, skjuter du mig igen? Nej, det var det inga bevis på. Vafan, det skulle vara duell i det jävla liksom, ja, berserk-grej. Va? Mm. Alltså, fast det var ja, en duell och det var bara att han inte riktigt var redo. Ja, men vafan. Ja. Kolla, vi skakar hand. Okej, vi kan köra en riktig duell. Ja, ja, vi kör en riktig duell. Jag är för mormor och morfars hus. Åh, oh, är det du är? Ja. Vi alla måste titta. För att man ska kunna hila efter man har dött så måste man ju bli input i mormor och morfar. Det är så det är. Ja, det är sant. Okej, Lin, så grejen är. Kolla, vi står så här. Mm. Sen så vänder vi oss om, rygg mot rygg. Mm. Så du står ju fan inte vänd rygg mot rygg. Fan. Okej. Okay. Och så säger jag nu... ett, två, tre och då går ni under tiden jag säger det. Så ni börjar gå på ett och sen på tre. Eller det blir ett, två, tre, skjut och då vänder jag om och skjuter. En grej. Ja. Jag har tusenvägen. Nej men det är lugnt. Ja men det kommer inte gå så långt ändå. Okej, okej. Okay. Kan vi bara ställa oss här? Ja, vi ställer oss lite längre. Du är mer säker. Okej, okay, ja. Okej. Okay. Planket kom till den här sidan. Det är en duell på gång. Oj, oj. Han är inte mitt i duellen nu. Kom igen, Lind. Okej. Okay. Okej. Okay. Är ni redo? Ja. Ja. Okej. Okay. Ett, två, tre, skjut! Ah! Har ni båda träffat, eller? Ja. Aj, aj, aj! Jag fortsätter, fortsätter. Båda fortsätter. Det var bara testduell. Okay. Test jaha, vad fan. Jag trodde vi skulle battla till döden. Det var... Oh, shit! Okay. Oh, fan, du! Du ska få fan för ärlig. Du fan för dig. Du skämpade milan av till mormor och morfar. Nej. Nej, låt dig vara. Nej. Jag vet inte till mormor. Jag öppnade den. Nej, inte mormor och morfar. Nej, inte mormor och morfar. Nej, mormor morfar. Nej. Jag tar fan toan äldre. Du förtjänar mig. Spola ner mig. Spola ner mig. Du är ingen guldfisk. Jag tror jag bygger vidare på huset. Alltså jag känner mig så utfryst i den här staden. Först och...